härligt. Här har vi en härlig färgglad trio. Pia, hon bär en poncho i lammull med kapuljong med en lång vickad svans där bak. Det är Eva. Till ponchon har hon användbar basker i samma mjuka material. Och Pia, hon har en poncho med randig krage. Nej. Som kan fästas ihop med en stor nål. Men det stickade skärpet kan ponchon.